påskedag in i kajutan. När man sitter och åker här, det är rätt fin känsla faktiskt. Man blir ju som en liten kung. Hallå, hallå! Hej, hej! Hur är läget? Jo, läget under kontroll. Hur är det med Thomas med trävolvon? Jo, det har ju gått en tid nu sedan du var här sist, så det har ju blivit en liten tvilling till den. Kan man ju säga. Jag tyckte ju folk har ju uppskattat vad man håller på med, så det kliar lite i fingrarna, så det har ju blivit en kärra till då, så att en 65 på ytterligare då en duettkaross. Eller ramen då. Men jag mötte ju faktiskt dig efter vägen i sommar här. Då var du ute och kampa tror jag. Ja, vi har ju varit med den första jag gjorde då, neråt Falkenberg, och vi var på vallarna där, och sen åkte vi ner till vår dotter i Åstorp, Nyvång. Vad tyckte du om din Volvo då? Jo, den tyckte det var roligt. Det var många som var och tittade på. Vi var där ett par timmar och sen drog vi vidare, men vi kan inte stanna så där mycket på varje ställe, för folk vill ju alltid komma fram och prata, och det blir sinkas ju på vägen hela tiden, men det är, visst, man får ju ta det. Ja, man ser ju var du fått designen ifrån i alla fall. Ja, det är från 20-talsbilar. Plocka lite idéer både på T-Ford och Volvo-bilar och lite allt möjligt som jag gått och kollat lite på. Så här vill jag ha mina bilar. Ja, men det är kul att hålla på och mixtra och greja och bygga och konstruera. Det är kul faktiskt. Men den här fick lite färg på sig? Den har fått lite färg. Nu har blivit grå. Ferguson-grå. Så den är upplackad och färdig. Och nu. Så jag har till och med fått dit den här kultur på väg. Den är likadant som på den andra där. Så. Men han är under lite småjustering i den. Men han är fullt okej att köra. Den här använder jag precis som en vanlig bil nu. Den här nya här nu som jag gjort. Den kommer jag använda när jag åker ner till kretsloppet och slänger grejer. Eller när jag åker och hämtar grejer och sånt. Han kommer bli som en liten servicebil här. Ja, det har tagit nästan ett år. Det är knappt ett år. Vi kan säga kanske 9 månader. När jag tittar på ditt första projekt så känns ju den lite smalare än vad den här gör. Ja, den är lite bredare faktiskt. Man blir ju inte mindre med åren, utan den växer ju lite, så då blir det att men den har jag satt dit originalsäten i, och då blir den automatiskt lite bredare. Hade du allting hemma eller? Mest intill hade jag fick ett ta på en ram då, sen har den stått ett tag då, men sen började jag. Så det tog 3 dagar att göra i ordning ramen bara. Sen började jag lite smått och bygga upp den då. Här har jag en pärm här som ligger i bilen ifall det är någon som undrar hur den här bilen har blivit till. Här börjar jag med golvet i bilen där jag sitter på nu. Och även fotpedalen sitter ju original som det gör på duetten här. Så jag har byggt bilen upp till de grejerna som sitter original då ifrån chassit. Om vi vänder blad, ytterligare då konstruktioner. Här börjar det ju på att ta form på torpedvägg och lite framkanten här. Och även rundningen här nu då, som jag har börjat med att få ut. Och här ser man då plåtarbetet som jag har gjort för hand. Och knackat ihop, och sen har jag tagit MIG-svetsen och punktat ihop, och även en del har jag helsvetsat. Här är till och med överkanten här nu då. Där ser man Volvo-paketet här inne till 140. Det har inte blivit plåt här ändå, men det har jag också satt dit. Fyrkantsprofiler, 20-20 rör med 15-15 rör inne i, så det blir dubbelt så starkt. 12 mm plywood på utsidan och 4 mm plywood på insidan, så att det ska hålla då. Det här är isolering, ja. Isolering är 20 mm. Och här har vi ytterligare då, här har vi inte börjat med flaket ens. Så där under flaket precis sitter bränsletanken, och det sitter på nästan 95% vad den brukar sitta original. Här har jag inte hunnit med dörrarna än här, så, och rutor har jag inte fått rutor till. Här har vi bakänden som börjat att ta form. Det sågar ut med sticksåg. Först ritar upp dem, pallar upp
och ritar av dem och sen så sågat in dem. Man har kommit en bra bit på vägen där. Rutan kommer från Klövers glas i Tranås. Det är även framrutan och sidorutorna på bägge sidor här och även bakrutan. Det är vanligt bilglas som de har skurit. Jag har beställt sånt där igenom det. Sen har jag vindrutetorkarna, det är från en båt. Jag köpte den på Biltema. Får se om jag hittar något annat och något äldre att sätta i med tiden när jag snubblar över något. Sen har jag gjort dekaler på dörrarna. Och det här har jag fått i frugans namn. De tog och körde in bokstäver och det tog en hel kväll på 2 skyltar. Och sen kommer då målning då. Det säger måla, torkas, målas igen då. Så det tog i 4 dagar att göra i ordning. Och här har vi dörregångjärn. De hittade jag i Eksjö på en loppis som det var ett äldre par som sålde. De är från innerdörrar i ett hus. De tyckte jag passade bra till den här gamla bilen. Sen ville jag ju ha även lite lådor på som jag skulle ha med mig lite reservdelar. Så här har jag med mig lite spännband och första hjälpen-låda där. Där inne har vi det lilla tanklocket. Och sen har vi dörren. Och sen en liten hake på det. Och sen har jag designen på flaket. Har jag hittat lite såa ute på loppisar och sånt. Och även en kista. Den städade jag ut ett förråd i Aneby för länge sedan. Och det är ju mitt bagage som jag har med mig när jag är ute och åker. Det här har vi lyktor här och de har jag faktiskt köpt utav en i Lammhult. De kommer ifrån Amerika, de här lyktorna, och det är från en T-Ford. Jag har även inne i de här nu då, så jag har parkering. Det ska ju vara egentligen ljus inne i dem, fotogenljus och så, men de här bilarna går ju lite fortare och då blir det att det slocknar alla ljuset. Lyktorna här, de har jag köpt utifrån Bronstorp på traktorskroten. Och troligtvis kommer från någon äldre traktor eller lastbil. Och de här är ju från 50-talet. PV Duett. Framvagnen är renoverad. Den har plockat ner i molekyler och renoverat upp. Och här har vi då ytterligare här, de här stagen här då, kofångare. Det är från en oljetank. Som är villatank som har plockat. Det var rätt så grovt material i dem så de tål ju lite stryk, men jag tyckte det passade här. Och här under så har vi huven och där har jag satt dit uppe på här pianogångjärn. Pianogångjärn? Ja, jag fick ta ett piano som jag plockade lite delar på och då tog jag gångjärnet där. Så här inne har vi spisen. Där har jag egentillverkat ett rör här och plåta här. Sen har vi då på andra sidan plockat lite från en annan bil. Det var från en Golf 2. Jag kör ju också mycket med Golf 2 turbodiesel. Sen har jag handknackat ut en adapter emellan här till förgasaren så jag får i gummit och det i emellan. Det är 65ans förgasare till den motorn. Detta är ju en 65 också så då vill jag ha originalförgasaren till den årsmodellen. Sen har jag här lite rörmokerigrejer har jag här inne till värmesystemet. Man vrider ju inte så ofta på de här kranarna utan för det mesta så är han ju jämt stängd. Sen behöver inte ha värmen på inne nu på sommaren. Och på vintern blir det inte så mycket åkande, men då kan man ju lägga på lite värme. Även de här plåtdetaljen här hittade jag i en laggård nere vid Moheda loppis. Vi brukar åka ner dit och fynda lite emellanåt och då hittade jag de här. Troligtvis varit till något elskåp eller någonting. Så jag tyckte de här skulle passa bra här emot här. Så jag skar i dem här och svetsade upp det lite. Det tog någon kväll att göra i ordning. Och det här huvan och det här tog någon dag att göra. Handknackat och sen har jag nitat här i. För att komma ifrån så mycket svetsjobb som möjligt. Och jag har nitat i istället. Det är samma drivlina i båda. Det är ju B18 i dem ska vara nu då. Men här under ligger
Den gamla motorn som jag har plockat ner i molekylen, så nu så ska den till Jönköpings motorrenovering och gå igenom kolvarna här inne och alltihop, och så ska det bytas kamlager i och sen blir det nya lager och packningar och sen ska allting rengöras. Allting ska ju rengöras. Resten av grejerna ligger här, men det är ju gamla grejer så de kommer ju inte användas. De får troligtvis bilda till att kassera. Här har jag toppen, här har jag även den gamla kamaxeln. Den ska ju följas med när man renoverar motorn, så de vill ha den gamla kammen och när de sätter i de nya lagren. Under här har jag vevaxeln ska också lämnas in så att de får besikta den. Här har jag alla stakar, kolvarna blir också nya. Stakarna här, och de ska besiktas så att de är fräscha. Mycket kan jag själv, men det finns de som är mycket bättre på detta än vad jag är. Men det är klart, mycket kan jag, för jag har kört folkracing i flera år, 5-6 år var det jag höll på, och man lärde sig mycket att skruva med motoren, men nu så gör vi det grundligt och då gör vi det ordentligt, så då funkar det. Idag in i kajutan. Det här är 50-talsratt från PB Duett och växellådan, och det är ju standardväxellåda. Den är en 4-växlad låda. Det funkar mycket bättre. 3-växlat, nej, det blir bara en massa varvtal. Nu har jag ju originalbakaxeln på. Det är ju 511-växling och det blir lite hög. Han får anstränga sig mycket motorn då, för att det är ju bättre vägar nu för tiden än vad det var förr. Nu ska jag byta utväxling, så får jag ner varvet också på motorn och då funkar det bättre. Och här har vi då instrumentpanelen här. Det är ju fläktsystem. Jag har plockat ifrån knappar och sånt från både Duett och PB och 140. Jag har fläkten och det funkar ju där också. Sen har jag ett värmereglage här nere. 140s värmepaket som har stappat i en. Och då är det till de här till att rulla på här då. Och det är ju på 140, 70-talet, mellan 67 och 72. Det hade de här och då har jag satt i det med lyse i också. Den här är faktiskt från en Duett, den här panelen. Och det funkar både vatten och bränsle. Sen är det en handgjord panel här. Det ska i lite smålister här till vintern här. Det tar lite tid att göra den, och kan man gå på vinterhalvåret och småpula lite. Dörrhandtag, fönsterveven och det här heter då, det här är från försvarets, det är till skidstavar. Lite band. Du hittar grejer överallt du? Ja, en går ju på loppisar och snokar lite hit och vit, och det tar ju lite tid att gå igenom en loppis när man har lite idéer i huvudet som går runt hela tiden. Stolarna här kommer det originalet, så det kommer från en Volvo Duett. Jag hittade lite överdragsklädsel som jag hade undanstappat som frugan hade tvättat åt mig, så då klädde jag på dem. Sen har vi då handbromsen här nere. Det är ju också från en Duett. Där har jag gjort egna stag här under och gjort platten och rullat. Där har jag handknackat på stät. Låda här till att lägga grejer i och så här. Och här kom dörrnyckeln fram till dörren. Den har jag när jag låser och öppnar med. Och sen har jag med mig en liten skruvmejsel ifall man behöver justera lite, men den brukar jag aldrig använda, för den brukar inte justera. Det brukar fungera. När man sitter och åker här, det är rätt fin känsla faktiskt. Man blir ju som en liten kung när man kör iväg. Då är det ut med armen och sen är det bara till att gasa på. Sånt här bygge det kostar ju lite att göra, men gör man allting det mesta själv så kan man hålla ner rätt mycket kostnader på. Och så får man ju lite kunskap och kunna göra saker och ting. Vilken fantastisk bil du har byggt, Thomas. Ja, det är många som tycker det faktiskt. Och, det är ju roligt att uppskatta vad man håller på med. Tusen tack för att du har tagit dig tid. Tack ska ni ha för att ni tittar på den här filmen också. Ja,
Och så säger vi på återseende, för det känns som här händer det grejer, så jag lär nog komma tillbaka. Det kommer nog hända mer framöver. Vi säger på återseende då. På återseende. Hej hej! Hej hej!